Jag har bollen på foten nu, alltså jag är så jäkla bra. Jag kan passa 2 meter. Fan, är det Stigs tur? Kolla på den här alltså. Fan vad långt jag kom alltså. Jag glömde ens proffsen. Kör vi? Fan, jag studsar faktiskt lite. Okej, jag kommer. Touchdown! Hörru, såg du? Såg du det där? Hörru, grabben, du som dokumenterar allting, hörru. Grabben! Jag kommer, vänta! Såg du? Dagens touchdown, grabben! Fan, kolla, jag ska spö. Aj, fan vad hårt du slår! Ja, det där är vad vi kallar ett fejkskott. Jag kommer. Nej, inte hårt nu alltså. Snälla. Oj, jag kan inte dela här. Så där kan inte proffsen göra, vet du. Proffsen. Åh helvete, motståndaren. Satan. Kolla. Jag dribblar från den. Jag är fan jävligt bra på den här sporten. Kolla på den. Grabben, kolla! Aj! Grabben! Jag tror han bröt benen där alltså, grabben. Såg du det där målet alltså? Fan, det går bra idag.